Välkommen till Veidekke, Sveriges mest spännande byggföretag. Här ska jag berätta om de sakerna vi tycker är viktigt. Jag tror att vi i branschen står inför större utmaningar än vad vi kanske någonsin har gjort tidigare. Det kommer ställas höga krav på förnyelse och det kommer ställas väldigt höga krav på att utveckla och vinna produktivitet i det vi håller på med. På Veidekke har vi flera olika lösningar. Vi jobbar redan idag med VDC, det vi kallar för Virtual Design and Construction. Visste ni att Veidekke har flest utbildade VDC-ingenjörer av alla de svenska företagen i byggbranschen? Och visste ni att Veidekke i de utbildningarna samarbetar med professorer från Stanford University som kommer hit en gång per år och utbildar våra medarbetare över ett certifieringsprogram som löper över ett års tid? Vi behöver bygga billigare bostäder här i landet. Inte sämre, billigare. Därför har vi på Veidekke tagit fram vårt koncept Veidekke Max. Det är en teknisk plattform, men det är också en våtrumsmodul med den genialiska lösningen att köksschaktet sitter ihop med våtrumsschaktet. Det här gör i sin helhet att vi kan producera de här bostäderna på 30% kortare tid och med 30% lägre kostnad. Med bra kvalitet. Förnyelse i Veidekke handlar om involvering, innovation, hållbarhet. Involvering därför att vi tror att lösningen sitter hos medarbetarna i gruppen. Och för att de involverande processen får fram den bästa lösningen. Innovation till exempel därför att digitalisering innebär nya hjälpmedel för att driva produktiviteten i vår verksamhet. Och hållbarhet därför att miljön är viktig och därför att vi också måste ta hand om nya medarbetare. Både nya medborgare in till vårt land men också nya medarbetare in till våra företag. Vi kallar det involverande krafter. Kollektiv intelligens.